är fredag den 22 april och vi är tillbaka igen. Så himla roligt, Niklas. Jag var ju ledig förra veckan, men Niklas, vad hade du för dig egentligen? Kuckeliku. Men vad vore påsken utan det torraste av finansiella påminnelser man kan komma och tänka på så här i påsktider? Du gissade helt rätt. Här klarar man sig inte undan någonting. Alla ser allt. Ja, alla ser allt. Så är det. Men du, Niklas, trot eller ej, den här veckan marknaden fortsätter att överraskas av inflation. Det tycker jag är ändå intressant. Det har ju kommit, jag vet inte om det är nya siffror, de är ju ändå några veckor gamla, men 6,1% är inflationen i Sverige, var den i mars. 8,5% i USA. Och det som framförallt lite grann har präglat ju klimatet på börsen den här veckan, det är ju att centralbankerna nu blir allt mer skarpa i sina uttalanden. I veckan så var ju Stefan Ingves intervjuad av Dagens Industri. Den publicerades i veckan, den här intervjun. Han gjorde intervjun innan, som jag förstod det. Men då pratade han om att svensk ekonomi nog tål 10 räntehöjningar. Och det här vart ju ganska mycket debakel inom vårt skrå, det kan man ju inte säga annat. Men det går ju inte någon effekt direkt på Stockholmsbörsen. Jo. Men däremot så var Jerome Powell, då amerikanska centralbankschefen, ute igår och talade. Och även han var ju väldigt högaktig. Han pratade om snabbare agerande. Han pratade om att man ska använda alla verktyg som står till buds för att motverka inflationen. Och han pratade om att 50 punkter ligger på bordet nu inför mötet här i början av maj. Och amerikanska marknaden vart ju ledsen av det här och backade. Det mesta i USA gick bakåt igår vad gäller deras börser. Och då Stockholmsbörsen idag har ju också gått bakåt. Och när jag kollade nu senast här fredag förmiddag så hade Stockholmsbörsen OMXSGI gått ner minus 1,11%. Och det verkar då bli ytterligare en negativ vecka 2022. Exakt. De lyser ju inte med sin frånvaro. Vad är vi på positiva veckor? Du brukar ju räkna dem. Jag kommer inte ihåg. Vi har 5 positiva veckor. 5 positiva veckor. Så vi har 10 negativa veckor. Då ser det ut att bli en 11:e då. Ja, vi får se. Det är mycket kvar av dagen. Ja, men det är fortfarande ett år som speglas av mycket rekord. Mm. Och det har vi haft de senaste åren. Det har ju varit rejält stökigt egentligen sedan december 2019. Eller kanske snarast mer mot februari 2020 då, när vi verkligen varit varse att coronaviruset letade sig utanför Kinas gränser. För dessförinnan så trodde vi att det ändå skulle vara ett isolerat problem. Det blev det ju inte. Och allt jämt sedan dess så har det varit rekord i ganska mycket negativa termer. Mm. Sen har vi haft rejäla omslag och uppställ på börsen. Och nu är vi tillbaka på mycket negativt. Sen kan man ju se det som att glaset är halvfullt eller halvtomt. Det är klart att de inflationssiffrorna som vi nu ser, de här kan ju inte pågå i all evighet. Om centralbankerna gör slag i vad de säger. Nej, och då kanske, som du nu sa nu också, kanske lite mer verkstad, lite mindre snack också. Mm. Nu har man ju snackat ganska mycket. Man höjde ju räntan med 25 punkter för första gången då, sedan 2018 här nyligen. Och man säger att man ska banta balansräkningen. Man har blivit lite svulstig. Det har ju varit liksom, det är tresiffrigt på vågen och det ska ner. Det bantas, det är den här tapering man pratar om. Men de får ju skynda sig om man inte ska vara bak i kurvan. Mm. För är de inte tillräckligt snabba då kommer vi ju hinna se konjunkturen vika innan du ens hinner få den här liksom, räntehöja cykeln. Ja. Och någonstans jag lyssnade på en amerikansk podd som sa där att historiskt så har vi haft den här typen av hög inflationstakt i någonstans genomsnitt 29 månader. Och vi har ungefär tagit halva den perioden nu. Mm. Och vi har mer snackat om räntehöjningar än sett dem. Mm. Och det här är ju inte nytt på något sätt. Jag menar, amerikanska centralbanken förklarade, man ska inte använda ordet krig kanske i de här tiderna, men jag tänker på den här gamla reklamen Declare War on Split Ends. Jag tror att det var någon shampoo-reklam. L'Oreal tror jag hade någon finger med i det spelet om vi noterade. Ja, ja. Men här förklarar man ju krig mot inflationen. Mm. Och vissa jämför med Volcker Moment och liksom tider slutet av 70-80-talet i USA. Det var en lite annan situation också. Jag tror att det är mycket som inte riktigt är jämförbart i det här läget. Men man får nog någonstans skynda sig om man ska hinna. Mm. Marknaden vet ju det här, men det här är ju ingen missat.
Och nu pratar man om 50 punkters höjningar och väldigt, väldigt många till antalet. En vid varje möte, så 25 kanske har varit kutym liksom tidigare. En kvarts procentenhet i höjning. Och Ingves som har sagt att man skulle höja då i slutet på 2024, och nu är det betydligt mycket tidigare. Men nu är det ju få uppenbarligen som tror att det sker i april. Men man säger 10 höjningar, och då var det ju... från Handelsbanks håll då, Nyman där, som sa att nej, det här går inte med 10. Och det kanske inte jag, hon har ju god koll på det här naturligtvis. Men det är intressant att det svänger ganska fort. Alltså den här världen är ju inte, den är inte tråkig på något sätt. Verkligen inte. Förutom att jag menar, det här är klart att det påverkar hushållen också. Vi ser ju att drivmedelspriserna stiger kraftigt, och det är ju svårt att kanske påverka med räntehöjning. Annat än att vi stärker kronan lite mer, så att vi liksom, det blir lite billigare när vi köper in olja i dollar. Och vi ser att elpriserna stiger, och vi ser att matpriserna också stiger. Det här är ju väldigt tveksamt att det här ska kunna komma ner tack vare en räntehöjning. Mm. Men sen där vi befinner oss så kanske det ändå ska vara en högre ränta. Men vi får stålsätta oss, för jag menar, tids nog så rullar det här över. Och det pratade man ju om i USA också, att det fanns gröna skott där man tittade på kärninflationen och tyckte så här, men den kanske inte riktigt var ändå lika hög som vad man trodde. Man tar bort... Står du där och säger, vad var det jag sa? Nej, men det gör jag inte. Det gör jag aldrig. Man tar bort volatila energipriser och matpriser. Mm. Nej, och så här, I told you so, vad var det jag sa? Nej, det är inte min melodi. För så här, som, också som framgångsrik investerare långsiktigt, så måste man kunna omvärdera... Titta på Warren Buffett. Ja, och där i hans portfölj är ju Apples största innehav, och han... Och det har det ju inte alltid varit. Tech har ju lyst med sin frånvaro. Ja. De har investerat i Amazon också. Och han menar ju att Apple är världens bästa konsumentrelaterade bolag, vilket jag kanske kan hålla med om. En stor del av min plånbok går dit. Till produkterna, men han gick ju in i det bolaget, nu blir han utsvängd, men du är ju som uppviglade till det. Förlåt. Han gick in i Q1 2016, ja. Då har vi ett P-tal på 9 någonstans, nu är det väl en tredubbling av det i alla fall. Jag tror ganska exakt en tredubbling faktiskt, jag tror att de handlar på en P-27 i nuvarande år. För där tyckte man ju att alltså, en större del av försäljningen gick ju, eller utgjordes av telefonförsäljningen då, iPhone. Det här med att man dödade iPod och sen blev det iPhone och tyckte att men det här är ju ett hårdvarurelaterat bolag, det här kommer vara svårt att hålla i framledes. Och sen så insåg man att men det var mer av mjukvara och mer av App Store och den typen av intäkter. Och ett enormt starkt ekosystem som de har byggt upp, och så en helt annan värdering idag, och som sig bör. Så. Sen kanske man går in i nya produktkategorier. Jag håller fortfarande tummarna för någon form av virtual reality. Är det någon som skulle kunna ge orkanstyrka när det kommer till virtual reality, så är det Apple. Skulle de satsa på det här och tro på den här teknologin och komma med riktigt bra hårdvara, så skulle det också locka de absolut bästa utvecklarna att utveckla content, mjukvara, appar, motsvarande ett App Store fast i VR. Förmodligen de som tittar på det här, vissa tycker att VR är absolut liksom trams och kommer aldrig bli någonting, och vissa är säkert jättefrälsta, men jag tror att det kommer kunna bli ändå relativt stort. Jag ser ganska många tillämpningsområden på det. Det är inte bara gaming, och det är inte bara heller inom industrin, så som exempelvis lokalpolitiker. Jag sätter gärna på dem ett VR-sätt och visar en byggnad eller liksom en infrastruktursatsning, ett brobygge eller en viadukt etc., där man kan stå och diskutera det här i en VR-miljö tillsammans innan man har tagit första spadtaget. Det finns många spännande applikationsmöjligheter. Ja, men det, men jag tänker också på hela den här biten med uppkopplade hem, och att man skulle kunna få allting integrerat liksom med sin... både du och jag står ju här med likadana klockor till exempel, som samlar in väldigt mycket data om oss, och man kan få liksom en integrering liksom med vårt hushåll och liksom allting med vår bil liksom. Det är ju en enorm datamängd där som såklart de har stor glädje av, men som kanske också kan underlätta för många i sin vardag liksom, för att leva ett mer hälsosamt liv och enklare kunna planera matköp och vad det nu kan vara. Jag vet inte, det finns ju mycket att göra helt enkelt. Det finns jättemycket att göra. Kanske ska skriva ett litet brev till Apple med våra idéer och tips. Ja, men det här är jättespännande. Men vi kommer komma in på vi kommer komma in på Netflix här också med den rapporten som har varit stökigt. Saker och ting händer väldigt fort. Den första iPhone rullades ut 2 veckor efter, eller 2 veckor innan finanskrisen inleddes. Det är inte jättelänge sedan. Nej. 2007. Netflix började väl med streaming
2007 också. Mm. Axen tog fart 2012. Mm. Amazon tog fart med Amazon Web Services 2014. Microsoft med Microsoft Azure med deras cloud-molnverksamhet började också ta fart, liksom den transformationen som köpte gjordes 2014. Köpte du den första iPhone när den kom? Eller nej. Vad var du? Nej. Jag hade en HTC Diamond, hette den. Oj, oj, oj. Jag var ner på arbetsintervju på Avanza. Och blev utskrattad. När du visade upp din telefon. Ja, nej. Ja, men jag blev säkert utskrattad i många hänseenden. Nej, det tror jag verkligen inte. Men jag var väldigt, jag blev på telefonen, jag tänkte. Väldigt glad. Ja. Väldigt lyrisk. Blomman som klipper det här, han är ju anställd 007. Så han fanns förmodligen i byggnaden när jag var där. Fantastiskt glad så. Och så tänkte jag, men jag ska unna mig någonting nu när jag har varit på den här arbetsintervjun. Vad kan ha varit? 2021 måste jag ha varit. Köpte 2 HTC Diamond, kom hem till Boden igen och gav en till mig och en till tjejen. Oh. The rest is history. Ja, men när köpte du din första iPhone? Det är en bra fråga. Jag vet faktiskt inte. 2008, 2009 kanske. Mm. iPad kom 2010, bara för att få någon form av referens. Där någonstans kanske, tror jag. Men jag tror att det var ungefär då som jag också hakade på tåget. Jag såg en första iPhone ganska tidigt. Då hade jag precis skaffat mig en iPod. De finns ju inte kvar längre, vad jag vet. Eller kanske de gör. Hur som. Jag var väldigt glad att kunna liksom blanda låtar precis som jag ville. Jag tyckte det var fantastiskt. Jag var så lycklig. Och så kom de med en iPhone som var som nästa steg. Men jag kommer ihåg, de första iPhone kunde man ju inte lyssna på musik och skriva sms samtidigt. Mm. Jätteknasigt. Det kom sen. Ja, för de yngre som tittar på det här så kunde man inte heller vara ute på internet när man hade 56k modem samtidigt som det ringde, för då bröt det. Men när jag väntade på att få svar på den här intervjun för Avanzas räkning, så åkte jag till Chile, till Sydamerika och bilade. Det är ett land som är 430 mil långt. Det är lite grann likt Norge på sätt och vis. Och där körde vi 150 mil kanske. Ja. Nej, vi bilade 150 mil genom landet. Det är öken högst upp i norr till liksom, det är ju pingviner och is och sådär, snö i söder. Tror du inte isbjörnar? Nej, inte isbjörnar. Nej. Men där körde vi på Autopista Central. Aha. Och det här är lång utsvävning naturligtvis, men ni vet ju hur det är. Den vägen ägdes av Skanska. Sen sålde man den för över 6 miljarder och det var väl någon form av samägande. Det finns ju det här begreppet som heter private public partnership. Jag tror att det var någon sån typ av upplägg då, så att säga. Men det är ändå lite roligt. Man är så här, man tror att man är helt på andra sidan jordklotet, vilket jag var. Ja. Men uppenbarligen så var Skanska väldigt närvarande där. Och 3M som har haft en svensk vd var också närvarande, för alla vägskyltar, klisterlapparna, det är 3M som gör dem där. Hur som helst. Mm. Vi var in lite grann på bolagen och på vad vi tror och sådär. Vi får se det här med de här gröna skotten vi pratar om, inflationen. Man tänker så, men nu börjar det kanske kunna rulla över lite grann. Om det gör eller inte, det vet vi naturligtvis inte, men det blir jätteintressant att fortsätta följa. Och varför blir det? För vissa tycker att makro är supertråkigt, men just nu så har börsen varit väldigt makrostyrd. Det är en rapportsäsong, det är mera kanske fundamenta nu, men det är fortfarande väldigt makrostyrt. Ja, och jag har faktiskt en liten makrospaning som jag ändå tycker är intressant att kasta in här, och det är ju faktiskt... Ja, det är någon som måste tycka att det är någon intressant. Någon måste tycka att det är intressant, ja. Nej, men det handlar ju lite grann om finanspolitikens roll i det hela, för att i veckan såg vi ju också vårpropositionen lämnas över från regeringen till riksdagen, oklart om den kommer gå igenom, men den följer ju liksom en linje som har drivits här nu sen pandemin med massiva stimulanser. Långt borta är ju den här strama finanspolitiken, när vi ska spara i ladorna och hålla krutet torrt och så vidare. Nu eldar man på och brassar på. Och det är ju också intressant, det är ju valår såklart, så det är ju en hel del av den typen av åtgärder som läggs i den här propositionen. Men vad som är lite intressant här då, det är ju liksom vad det här då får för effekter på inflationen på längre sikt, för det har man ju pratat om. Vi pratade om det här i Avanza-podden. Det finns ett nytt avsnitt för de som vill titta på det. Ja. Men grejen är att det här kommer ju potentiellt kunna liksom elda på inflationen ytterligare när nu hushåll får liksom pengar utgivna av staten. Och likaså i USA har man ju sett det här. Det där är ju lite intressant. En grej. En annan grej är ju också att det här finansieras ju i många länder av ökade lån. Samtidigt ser vi ju att statslåneräntorna stiger, vilket ju kan skapa stora risker. Det såg vi ju under förra finanskrisen ju, som förvärrades av skuldkrisen som ju rullades upp efter liksom att den värsta turbulensen på finansmarknaden hade bedarrat, så var det ju liksom nästa del i krisen. Jag tycker det där blir lite intressant att
se vad som kommer att liksom hända med de här två lite nya liksom faktorerna i ekonomin och hur det kanske kommer att påverka finansmarknaderna framöver. Ja, och jag tror väl jag vill minnas att vi sa det i podden också, att vi människor är väldigt bra på att anpassa oss, och nu ser vi den här spiken i inflationen. Och det jag har sagt det någon gång förut, det är som att barnen bara river ut en massa leksaker mitt i vardagsrummet och sen så får man städa bort det där på kvällen. Det är inte det roligaste, men det är skönt när det är bortstädat. Och det vi kommer göra här, vi ser priserna stiga mycket, men vi kommer anpassa oss. Del av efterfrågan kommer att mjukna lite grann, i den här osynliga handeln som vi har pratat om många gånger. Marknadsdynamiken, marknadskrafterna, men också att vi ser när priserna stiger att det lockar in många konkurrenter. Samtidigt som många tycker att det kanske är lite för dyrt. Jag menar, drivmedelspriserna är upp jättemycket. Det påverkar kostnaderna för allt som ska transporteras. Då kanske man vill investera mer i sektorn för att få ner kostnaderna för att utvinna olja, kunna få upp produktionen, kunna så sagt ligen få ner priserna. För tittar man på den, det här tycker jag faktiskt är intressant, nu fastnar vi med makro, men bear with me, men när inflationsstatistiken kommer, att kika på vad är det för någonting? Vad är det som driver? Jag har en bok hemma faktiskt som visar hur mycket hushållen har lagt som andel av sin inkomst, som de har lagt på massa olika saker i hundratals år tillbaka. Hur mycket man la på ägg på 1800-talet. Om det är jätteintressant, jag vet inte. Hur mycket la man då? Ja, men skulle någon fråga mig om jag har öppnat boken, så har jag svarat nej. Men jag har... Den är fin i bokhyllan. Den är fin i bokhyllan och jag har den. Sånt där är ändå lite roligt om man tänker på bostad och sådär. Vi får återkomma då, får folk fundera över denna fråga till nästa fredagsmys. Ja, jag kan kolla i boken och komma med lite intressanta spaningar. Men det jag tänker är att man brukar säga att man lägger 30% av inkomsten på bostad för de som äger sitt boende. Och den siffran är ju sann nu ungefär likväl som förut. Problemet är att vi har mycket lägre räntor nu, så när de tickar upp så kommer den andelen blir betydligt mycket mer än, säger runt 30%. Men hur som helst, när jag tittar på de här siffrorna och bryter ner dem, så eldningsolja var upp typ 70%. Man använder olja för uppvärmning i stor utsträckning. Jag menar, många oljepannor fortfarande. Du har drivmedel, naturligtvis. Du har elektricitet, halvledare, nya begagnade bilar. Du har kött, fisk, fågel och ägg. Som också är ett resultat av exempelvis stigande elpriser, stigande foderpriser, stigande spannmål. Kaffe, bananer, absolut. Men kaffe är ju mer ett resultat, som jag har förstått det. Det är dåliga skördar, va? Dåliga skördar. Och det är jättemånga kaffebuskar som har förstörts i Brasilien, som är en stor exportör. Och där pratar de om att det kan ta upp mot 3 år att reparera den skadan. Så det här är ju störningar liksom som topp. Det här är inte rätt att säga grädde på moset. Här får man snarast unna sig att säga lök på laxen. Och samma sak med Elfenbenskusten, som någonstans producerar och exporterar 40% av världens kakao. Det är också på grund av väder och vind i stor utsträckning. Så inte bara de här orosmålen som vi hela tiden pratar om, utan det kommer andra dyngfaktorer som förstör festen. Men då tänker jag alltid efter en kommer solsken. Så det jag menar med det här, bara för att inte fastna, det är att när vi får ner energipriserna, när vi får ner oljepriserna, när vi får halvledarna, liksom, när vi får ett överskott på halvledare, det får vi tids nog, det är jag ganska övertygad om. Då kommer vi få en rejäl press ner på inflationen, om det inte blir en rejäl lönespiral. Alltså, men det här kan vara, det kan mycket väl vara så att det här blir upp som en sol och ner som en pannkaka. Och att det är så mycket snack om räntehöjningar att vi kanske ser att det börjar falla tillbaka innan vi ens hinner trycka på den stora räntehöjningsknappen. Det återstår att se. Vi får hoppas att du har rätt, Niklas. Och jag behöver inte rätt. Men det vore ju väldigt trevligt för världsekonomin och våra plånböcker om du har rätt. Ja, och speciellt stigande spannmålspriser. Det är ju inte roligt för den delen av världen där liksom det fattigdomen ökar väldigt mycket och där man har tufft att få mat på bordet för dagen. Men det här, och jag menar, det sista jag vill säga här, det är att tittar vi på halvledarindustrin, det sa vi också i podden, att det har aldrig någonsin sålts mer halvledare än vad det gjorde i fjol, och bristerna har aldrig varit större. Och vi ser att det är jättesvårt att producera exempelvis bilar, men även andra komponenter. Husqvarna har också lyft det. Det är för att man saknar någon halvledare, det är någon komponent, och nu ser vi också att man stänger hamnarna i Kina och man jobbar inte i samma utsträckning med lockdowns. Och det här spär också på problem, och vi trodde att vi var ur det här, och det är vi uppenbarligen inte. Men det har jag tror aldrig att det har varit så stora investeringar som vad det nu är inom halvledarindustrin. TSMC har dedikerat över 100 miljarder dollar på en 3-årsperiod. Intel har dedikerat också ett jättekomplex.
nu kanske jag får ta på mig dumma hatten, men jag tror att det är någonstans i den här raden också. Det ska vara 8 fabriker, de ska bygga ett stort kluster. Och det här tar ju något år att bygga. Men när det är väl färdigt, ja, det blir jädrans åka av när det kommer till halvledare. Det blir mycket halvledare. Mm, så att, tids nog. Men som vi sagt, ska bada i halvledare. Vi kommer bada i halvledare. Men så här, det jag vill lyfta upp, det jag vill påminna om för att stänga den här långa utsändningen, det är ju det amerikanska podden på CNBC här sa, att historiskt har vi tenderat att leva i en höginflationistisk period under 29 månader. Nu har vi tagit hälften. Har det någon bäring på nutid? Ingen aning, men jag tycker fortfarande det är väldigt intressant att bara titta på historien. Den brukar inte återupprepa sig, den brukar... Men vad är det du säger för ord? Nej, det är inte jag. Det är inte jag. Jag ska inte ta åt mig äran. Ja, den brukar rimma. Den rimmar, men jag ska verkligen inte ta åt mig äran för det. Den går i kanon, så den brukar dyka upp i mitt huvud. Men det var ju helt fel. Det bara kom inte till mig. Men du, Niklas. Alltså, jag tycker det är ganska härligt att säga till dig att nu måste du sluta prata makro. Ja, exakt. Ja, det var faktiskt inte meningen vi skulle prata så mycket om det. Men nu blev det så. Och det gör ju inget. Breda penseldragen. Man kan ju använda sig av snabbspolnings knapp på YouTube om man vill hoppa. Exakt. Ja. Men du, nej, men för det, jag tycker det kändes lite tråkigt, för det var ju ändå ganska så munter stämning på Stockholmsbörsen och amerikanska börserna tidigare i veckan tills det här liksom inflationsmattan kom. Och det är ju rapportsäsong, och många bolag har ju faktiskt överraskat positivt ändå. Det var ju ändå lite oro för att många bolag kanske skulle märka av mycket av det här som du har pratat om. Liksom. Men det är ändå ganska positiva tongångar ändå. Tycker jag mig ha sett. Ja, sen kriget i Ukraina har ju förstärkt de flesta negativa faktorer, och det var ju slutet på februari. Invasionen var ju 24 februari, upptakten var ju under längre period naturligtvis. Sen är det mars, och många bolag kanske inte riktigt vågar blicka framåt. Det är så svårt att blicka framåt, man vet inte heller hur det kommer påverka. Jag har ju lärt mig en ny term också, så att det är det som är roligt med livet, att det är som en schweizerost full av hål att fylla med kunskap. Man lär sig massa nya saker hela tiden. Ibland kan jag bli frustrerad. Jag kan kanske 0,1%. Och 99,9% är fortfarande sånt jag inte kan. Och jag kommer aldrig lära mig allt. Jag blir frustrerad av det. Någon gång under artikeln så levde ju den sista personen som kunde allting. Ja. Alltså det är ju klart sen. Du behöver inte känna dig ledsen liksom. Nej, men det är ett ord som jag har lärt mig. Det är ju vårbruk. Ja. Visst, kände du till det? Nej, men jag kan tänka mig vad det innebär. Just när man preppar skörden liksom. Ja, exakt. Exakt ska jag inte säga. Men jag tror att det är det handlar om. Ja. För där har ju också bönder sagt att det är lite jobbigt nu med liksom spannmålspriser. Spannmål, det är det man odlar för. Men konstgödsel har blivit väldigt dyrt. Ryssland är en stor exportör. Diesel har blivit dyrt. Man behöver sina maskiner. Man behöver jordbruket att preppa sådden så att säga. Och skörden kommer ju senare under året. Och är det så att det har varit lite tufft vårbruk, eller att man kanske inte har kunnat, exempelvis kan jag tänka mig kanske väldigt tufft i Ukraina, där man har pratat mycket om att de är en stor exportör av vete. Det här är ju, även om marknaden känner till det här, eller borde känna till det, så är det här ett huvudbry som kan komma tillbaka senare under året också. Jag brukar ibland fascineras över bolag och aktörer på marknaden där man ser att det stökar till i vissa aktier. Som är beroende av julen, och det känns som att fast ni vet att julen kommer varje år. Så det här är någonting vi kommer få leva med under hela det här året. Och sista effekten har vi inte sett ännu. Ja. Men du, vi måste ju också prata om nya termer som jag har lärt mig. Du kände ju till det innan, men giftpiller. Fientligt bud har jag hört, men giftpiller. Och nu är vi såklart inne på Twitter och Elon Musk. Ja. Kan du ta oss kort igenom bara, vad är det som hände, Niklas? Ja, men det kan jag absolut göra. Det här ganska nyligen så mottog vi informationen om Elon Musk. Han är ju visionär, han har ju bland annat grundat Tesla. Och han är ju, han är ganska aktiv på Twitter. Han har en stor följarskara, 82,5 miljoner människor. Ganska impulsiv, det brukar han ju säga själv. Och nu kom det ut information om att han har inte varit kanske riktigt sådär... Han tycker att det finns mer att göra när det kommer till yttrandefrihet på exempelvis då mikrobloggen Twitter. Och där kom det ut information om att han hade köpt 9,2% av bolaget. Men i veteligen så ska man väl flagga vid 5%, och då kan man tänka sig att han kanske köpte 9,2% på en gång. Det är nog ganska svårt att köpa så där mycket, så där stor andel av ett bolag bara så där på en kafferast. Men så var det tydligen inte heller, utan han hade dammsugit i alla fall under en kortare period. Men däremot tog vi informationen att han hade blivit största individuella ägaren i Twitter. Sen så insåg vi att det var något fel med rapporteringen, så var 9,1% då i slutändan. Men där hade han sagt att det skulle vara en passiv investering.
Och vad det här med passiv investering innebär, det kunde inte riktigt CNBC utröna och då kan inte jag utröna det heller. Men lite grann som amerikanska indexfonder gör så att säga. Men vi har köpt XYZ%, det här kommer vara passivt, mer eller mindre. Okej. Dagen efter så insåg vi att han skulle beredas plats i styrelsen för Twitter. Och dessutom frågade han om man inte skulle kunna ändra, alternera tweets efter man har twittrat ut och sådär. Så steget från passivt, ja, det var ganska stort till det här andra. Ja, det var väldigt kort liksom. Ja. Det där steget, det gick väldigt fort. Ja. Och sen kom det information om att nej, han skulle då inte alls sitta i styrelsen. Och sen tyckte han att de har gjort ett dåligt jobb och att de inte ska få betalt och så att säga. Och det är så här, visst, jag kan köpa det. Jag menar, du sitter inte bara på häcken och tickar en timpenning när du sitter i en styrelse. Du ska ha väldigt mycket aktier i egen bok och du ska ha full fart framåt och du ska skapa värde. Det är därför du sitter där, annars så behöver du, då kan du göra någonting annat. Det är ju för aktieägarna du är där. Och de har ju haft det ganska utmanande under en lång period. Elon skulle komma dit och röra om lite grann. Men nu blev det ju inte riktigt så. Han vill ju uppenbarligen fortsätta köpa det här och han skickade ut på Twitter den 16 april också Love Me Tender. Ja, Elvis Presley koppling. För det här är ju sån rolig krydda i hela den här soppan som är ganska rörig, så hans tweet som också kommer som en det blir bara jättesnurrigt allting. Ja, men alltså det är risken att det blir en meme stock i den. Jag menar, för de som har varit med på börsen ett tag kommer ihåg vad som hände den 8-9, det var väl när vi vaknade upp på morgonen den 9 november 2016, så insåg vi att Donald Trump hade blivit vald president. Börsen är 3,6%. Han började prata. Börsen stängde upp 1,2% en dag. Och sen dess... Det snöade i Stockholm. Det var snökaos, kunde jag ihåg. Ja, det var... och sen dess så har ju alla varit tvungna att följa Donald Trump på Twitter. Ja. Det är för att det varit väldigt kurspåverkande. Och han speglade ju sin framgång och han speglade ju sin performance i termer av hur Dow Jones gick. Mm. Och sen var han ju väldigt... Jag skrattar nu bara för att det var liksom snurrigt så. Jag var på någon desk i Asien, i Hongkong, och frågade så här, hur mycket följer ni Trump? Och de bara... Ja, du förstår att vi måste. Alltså, alla följde så att säga. Här finns det ju en risk att det blir någon form av memestock i den termen att man bevakar och kollar. Nu är det fler som vill ha lite fokus. Men att man måste följa vad han skriver för någonting för att det blir kurspåverkande. Mm. Det har vi sett med kryptovalutor. Och vi ser det här också, det finns ju en risk att det här skäl fokus i organisationen Twitter och att alla kanske inte tycker att det är jätteroligt. Samtidigt när han gick in här så steg aktien som mest 30,4%, den var upp 38% på 2 dagar. Den dagen var den bästa dagen som Twitter kom in på börsen 2013. Det är många turer så att säga. Och sen det här giftpillret då, det är ju det styrelsen försökte skapa. Ja, men vi skapade ett giftpiller för att stävja, hålla en fientlig budgivare i stången. För styrelsen ser inte på det här med blida ögon. Storägarna ser inte på det här med blida ögon. Men sen kan man fundera på varför man också upprättar sånt här giftpiller. För styrelsens jobb är ju att maximera värdet för aktieägarna och inte att försöka vara livegna och sitta kvar i styrelsen bara för att. Mm. Så det här blir nog säkert en spännande debatt, men det de har gjort då, det är att de har sagt, som jag förstår det, att om någon köper mer än 15% av bolaget utan att fråga oss, då kommer vi företag oss rätten att emittera, ge ut nya aktier till rabatt till befintliga ägare, till alla utom den busen som har köpt eller försöker köpa mer än 15%, minst 15% då, utan att fråga oss. Mm. Och det gör ju att det blir ännu svårare. Man översköljer marknaden med ännu fler aktier till lägre pris. Så det gör det ännu svårare så att säga att köpa upp de aktierna man behöver. Mm. Så att to be continued. Och jag skrev på Twitter här också med 20 april 420, för de som kanske kommer ihåg det här när Elon Musk skickade ut en tweet där för ett antal år sedan också. 420, funding secured. Och det här var ju innan splittar då av Tesla, att man skulle köpa ut Tesla privat. Sen fick han ju smäll på fingrarna för det där så att säga. Och man funderade på om det fanns en funding secured eller inte. Då var det tydligen så att den 20 april är någon högtid också för de människorna som gillar att bolma och gilla grödor. Jag kan inte den terminologin. Det är en stor diskussion kring cannabis, va? I USA.
Inte min värld, uppenbarligen så föll de två dagarna samman, så att Elon verkade ju ha väntat till dagen efter för den, gillar man liksom det här lite glimten i ögat, så kanske han skulle ha kört någon love me tender, han skulle ha kommit med någon litet bud, någonting extra sockrat bud. Och det är just det här med meme stocks också, marknaden tror på sockrat bud för att han skickar ut en sån kryptisk tweet och sen får det kurspåverkande effekt på, det blir liksom stökigt. Men 21 april så kom det ju ny information i budet, och så han väntade till dagen efter. Vi får se, det här är sista ordet är inte sagt, det ryktas också om nya budgivare som ska ge sig in och räkna på det här. Vi får se. Ja, men man kan väl sammanfatta det här som att du och jag har väldigt roliga arbetsdagar. Och antalet ägare i Twitter har tredubblats sen den här informationen kablades ut också. Ja, spännande. Niklas, vi måste prata om Netflix också. Det vore nästan tjänstefel annars. Du gillar ju inte att prata om krascher. Men det här kan man väl ändå säga, att aktien har åkt ner i källaren. Jo, nej, men det, jag tycker att det är nog ganska kul och ganska trevligt att prata om krascher. Trevligt kanske inte fel ord, men så det, du tycker att det blir lite bombastiskt och ödesmättat och så, om jag har förstått dig rätt liksom. Men väljer du dina egna ord? Nej, men det finns en del lärande komponent i det. Och jag menar, tittar vi nu på Nasdaq också. Nasdaq är jättemycket. Nasdaq har ju haft det jättetufft. Det är ju liksom teknikorienterad teknikbörsen då i USA. Och som vi har sagt många gånger tidigare, det är mycket högre tech-exponering i S&P 500 än vad de flesta känner till. Men nåväl, i november så var det där jätteomslaget. Nasdaq toppade 22 november. Sen har många bolag haft det tufft. Jag kollade på det här igår och nu är snittnedgången på Nasdaq 48%. Och tar man bara de aktier som har gått ner minst 50% och det var 1300 till antalet, och det är väl en 3,6 kanske på hela Nasdaq-börsen. Vi har mycket dramaturgi idag. Ja, men alltså det måste vi prata om Apple, för jag som har inte fått min större i-funktion att funka. Jag vet inte riktigt. Ja, ni får ursäkta. Nej, men det är lugnt. Plingar och plongar lite grann. Ja, men det förgyller. Och då liksom bland de aktierna som är ner minst 50% så är snittnedgången 77. Ja. Ganska mycket. Sen ska vi ändå komma ihåg att många bolag har varit enormt övervärderade. Och det kunde vi säga tidigare också. Jag tror att de flesta såg det. Och då kan de tycka liksom så här, det är enkelt att säga efterhand. Jo, fast det var ganska enkelt att säga då också. Ta ett Roblox när de skulle in på börsen. De sköt på sin notering för att de var tvungna att gå hem till ritbordet igen och fundera på om de skulle ta för lite betalt för det här. För det var två andra stora tech-noteringar där de drog 100% direkt vid noteringen. Och då skulle jag kunna tänka mig att de har skruvat upp priser ganska mycket dessförinnan. Vi brukar prata P-tal. Historiskt i Sverige kanske 100-årssnittet ligger på 14-15. Det vill säga 14-15 gånger årsvinsten då, att man har betalat det historiskt. I USA är den högre och den ska vara högre. För det är mera digitala inslag, det är mer techbolag. Det är högre lönsamhet. De förtjänar högre värdering. Men här pratar vi inte om P-tal på 14-15. Där handlas amerikanska Nasdaq nu till P24 på framåtblickande. 2024 kan säkert vara okej. Vi ska komma ihåg att många teknikorienterade bolag har varit enorma vinstmaskiner de senaste åren. Det är de som har drivit på intäktstillväxt, det är de som har drivit på vinsttillväxt, det är de som har drivit på marginalexpansion. I många av de här bolagen så de tjänar enorma pengar. Sen finns det många som inte gör det riktigt än och som är i en fas där man ska bygga upp bolagen och där man inte kan titta på P-tal. Det är för att ett P-tal betyder price to earnings. Men för att du ska få ett P-tal så behöver du ha earnings. Och har du inte vinst bottom line, då är det svårt. Så då tittar man istället på hur många gånger försäljningen värderas de här bolagen till. Jag vet inte vad snittet kan vara i Sverige. Jag vet faktiskt inte. Kanske var mellan 1 och 3 gånger kanske skulle kunna vara ett snitt sådär. Nu kanske någon... Är det någon som vet svaret får man skriva här under. Men jag skulle kunna tänka mig något sånt. Det är många techbolag som handlas i 50 gånger försäljningen, 60 gånger försäljningen, 70 gånger försäljningen. Det är helt... Vi kommer prata om det här i många årtionden framöver. Så vissa har förtjänat den här nedgången, men långt ifrån alla. Men många aktier har imploderat. I Sverige, när det kommer till tillväxtorienterade bolag, så är det inte svårt att hitta bolag som har tappat 50% eller mer sedan toppen i fjol. I USA är det snarare regeln än undantag när det kommer till tech och teknik att hitta de som har gått ner så mycket. Så det är verkligen intressanta tider. Men Netflix då? Ja. De har ju också haft det tufft. De kom ju med en rapport förra gången som marknaden inte riktigt gillade. Man handlade väl ner den aktien typ 25% någonstans. Den toppade på $700. Den gick ner till $350 då.
Och man guidade väldigt svagt för det här kvartalet som skulle komma. Nu kom det här kvartalet. Man förväntade sig att bolaget skulle ta in 2,5 miljoner abonnenter globalt. I fjol var det 398. Man kom in på minus 200 000 abonnenter. Första gången på ett årtionde som man tappar abonnenter. Man har också valt att lämna Ryssland. Det här är ett tema vi ser i rapportsäsongen. Mm. Väldigt många bolag lämnar Ryssland. Det är få som vill ha med Ryssland att göra. Man tar miljardnedskrivningar. Det här ser vi ju nästan dagligen. Nu kanske jag överdriver, men vi ser det definitivt veckovis nu under rapportsäsongen. Att man tar rätt stora nedskrivningar i Ryssland brett. Många bolag har ju varit verksamma där. Nu dras jag de flesta tillbaka. Så att lägger man tillbaka Ryssland, då skulle det vara plus en halv miljon abonnenter. Men det är fortfarande långt ifrån vad man har räknat med. Och nu inser man att ni har ju liksom levt lyxlivet fram till nu. Ni har haft liksom, ni har växt abonnentstocken jättemycket. En 221,68 miljoner abonnenter i dagsläget. Fenomenalt många. Och här säger bolaget att vi har nog inte riktigt sett de orosmolnen som vi kanske borde ha sett. Det är för att pandemin har skuggat det mesta. Mm. Det har kommit in så himla många nya abonnenter. Mm. Men nu måste vi verkligen tänka till. Och man lyfter in lösenordsdelning, och det här har ju varit ett problem, och det är ju för alla bolag naturligtvis. Man lånar ut lösenord till ett annat hushåll. Inom hushållet är det okej, men till ett annat hushåll. Och här säger man att det kan vara så många som uppemot 100 miljoner hushåll som är skugganvändare. Det är så att om du är ett hushåll som betalar för Netflix, du ger ut, lånar ut lösenordet till mig, jag kanske betalar dig en peng till och med. Och att jag använder ditt lösenord, då är jag ett skugghushåll. Det är min term. Mm. De kallar det inte för det. Men jag tycker att det är en bra term. Då är jag ett skugghushåll. Jag är en del av en skara på 100 miljoner människor, menar Netflix. Mm. Men jag tror också att nu har de kniven mot strupen. Nu inser de att de måste ju vidare förädla Netflix för att ha ett existensberättigande. För i min värld så har Netflix en särställning. Det är den bästa streamingtjänsten i världen. Men det räcker ju inte riktigt till. Nu måste man ju fortsätta visa att man kan fortsätta vara relevanta och fortsätta driva på tillväxt. Och nu kan någon tycka att Niklas, jag håller inte med dig. Men då ska man komma ihåg att i Sverige så är det ungefär, det här finns data på det här, man kan googla på det. Jag skulle inte säga att det är hälften så många serier och filmer på Netflix som var det i USA. Men det är rejält mycket mindre filmer och serier på Netflix i Sverige än vad det är i USA. Mm. Och det där är lite fascinerande tycker jag. Man vet att det finns en rättighetsproblematik när det kommer till liksom gammal linjär tv. Men en streaming som Netflix, de borde kunna kabla ut allt material över hela världen samtidigt. Men det gör de inte, och det kan man nog inte riktigt heller. För det är en del rättighetsfrågor där också. Hur som helst, man måste hitta sitt existensberättigande och man måste skapa en stickiness. Financial Times skrev en artikel nyligen om att hushållarna säger upp streamingtjänster. För att mota inflationens stigande kostnader, men de streamingtjänsterna man ser upp i lägst utsträckning är faktiskt Netflix och Amazon Prime. Amazon Prime har gjort det bra för att Prime är en del av ett paket. Det är inte bara streamingtjänsten eller gratis fri frakt eller bättre priser på Amazons hemsida eller lite rabatt på Whole Foods eller Audible Train går i vissa marknader. Så där är det liksom, det är ett paket, en ganska hög alternativkostnad att avsluta det, och sen är det ganska billigt. Man får ju också ungefär 15 frågor när man vill köpa ny på Amazon, om man inte också kanske vill bli Amazon Prime-kund. Svårt att undvika det nästan. Ja, men de har ju gjort det på det. De har ju skapat en stickiness. Nu försöker Netflix experimentera lite grann med spel. Jag tror jag sagt det här förut. Spelarna är ganska värdelösa i dagsläget. Man måste ladda ner en standalone app och så. Det kostar inga extra om du måste ladda ner och sådär. Det är så tråkiga spel. Men ganska tråkiga spel. Ja. Men de har förvärvat en del spelstudios, och de skulle, i min värld, men de skulle kunna ta en position i marknaden att de är go-to-place när det kommer till cloud gaming. Och då kan man ju fundera, men vad är cloud gaming då? Ja, men det jag menar med det är ju inte att du ska gå in på Netflix i appen, scrolla ner, hitta något spel som ser ut som att de är från Hedenhös, stanka ner en ny app och sitta och spela bowling på toaletten.
No pun intended. Du har hört om någon som har gjort det, ja. Ja, exakt. Men, ja. Jag har inte gjort det. Nej. Jag tänkte mer på att det här med toa trading där ute. Ja. Vi har ju börsen och kan hålla på med aktier och sådär sparande i vårt arbete. Men det är ju en stor del av våra kunder i sociala medier. Det är jag och Avanza-podden för något år sedan pratade om toa trading. Och där har jag ju fått medhåll. Johanna trodde inte alls på det där. Men jag har ju fått ett enormt starkt medhåll från följarskaran där ute som säger att det här är en trend. Vi är en del av en toa trading folkrörelse. Hur som helst. Det jag menar med cloud gaming, det är ju att man kan gå in cross device oavsett om det är telefonen eller paddan eller tvn, för du kan ju faktiskt spela spel på tvn via Apple TV. Mm. Men det tänker man inte så ofta på. Eller konsol eller vad det kan tänkas vara. Du går in, startar ett spel och sen startar du på en gång. Du behöver inte installera någonting, startar på en gång. Ja. Då skulle du kunna ta det där. Mm. Sist men inte minst på, så vill jag säga att med nästan 222 miljoner abonnenter så skulle jag i alla fall fundera lite grann på hur kan jag se till att ta större del av alla dessa kunders hushållstid, leverera mer värde kanske utan att ta mer betalt och dessutom då skapa mer stickiness. Mm. Vad kan man addera förutom tv, alltså streaming, tv, serier, spel? Skulle det kunna vara magasin, kan det vara poddar, mm. kan det vara ljudböcker. Mm. De skulle kunna skapa ett powerhouse. Och nu ser vi att värden på många bolag går rakt ner genom källan. Det blir billigare nu för de som är starka och har finansiella muskler att kanske kunna leda en konsolideringsvåg. Men jag tror inte att det här ligger fokus för Netflix nu, utan de vill ju fortsätta göra det de kan bäst. Men jag tycker ändå att det är en intressant tanke, för alla har streamingtjänster nu. Mm. Jag har frågat dig tidigare, nu måste vi avsluta, jag förstår att det blir långt, men hur stor är sannolikheten att du skulle teckna på dig ett digital tv-paket för 500-600 kronor i månaden och beställa hem en digital box som du får betala extra för, plus du får betala frakten och så ska du binda dig 12 eller 24 månader? Ja, nej, men den är ju extremt liten, jag kollar ju knappt på tv, men jag ska vara ärlig, hinner inte. Nej, det händer inte. Nej. Det händer inte. Jo, alltså jag vet ju faktiskt någon som nyligen har gjort detta med en, vad heter, parabol. Aha. Också installerad. Men det är en annan historia. Ja, ingen regel. De finns, utan undantag. Nej. Och det är det som är att nu går ju alla på streamingtjänsten. Netflix har ju haft ett jätteförsprång, men nu tar sig många konkurrenter i kapp. Här måste man fundera på, okej, men hur fortsätter vi att differentiera oss? Och för första gången, Reed Hastings har ju alltså för ett antal år sedan sagt att sömnen är vår största konkurrent. Nu är den ju inte det längre. Man måste fundera på hur man förädlar och hur man fortsätter bibehålla sin särställning. Det blir nog två brev. Det blir ett till Apple och ett till Netflix med lite förbättringspotential tips från oss. Ja, Apple skulle kunna vara den aktören som köper Netflix. Ja, kanske. De har ju sin Apple Plus, men de har ju satsat på extremt få produktioner, extremt bra produktioner. De har ju tagit den positioneringen och differentieringen i marknaden, men de skulle kunna köpa Netflix. Niklas, det här som vi pratar om nu, det har ju lite grann också återspeglats i vår lista över aktierna med flest nya ägare. Blomma, vi får lägga upp den listan så tittar vi lite grann på den. Ja, och det kan vi se. Det ska vi väl också säga med Netflix, att nu har de lyft på det här locket med att ha en reklamfinansierad prispunkt också, med en lite billigare peng för Netflix reklamfinansierat. Då kanske man kan skala upp och ännu snabbare få in människor på plattformen, kanske i nya tillväxtmarknader. Men SBB kommer på första plats, fastigheter. Ja. Sen har vi Netflix, USA, streaming. Mm. De sjönk nästan 40% som mest. Det här var sämsta börsdagen sedan 2004 för bolaget. Mm. Började med streaming 2007. Aktien tog fart rejält 2012. Vad gjorde de mellan 2004 och 2007? Ja, men tack för att du frågar. Fantastisk fråga. Ja. De skickade ut fysiska DVD-skivor. Kommer du ihåg någon? Det fanns ett antal aktörer i Sverige som hette Lovedisk. Nej. Det var någon som heter Lovefilm. Det här låter ju som något helt annat. Ja, absolut. Det finns den typen av filmer också. Alltså det är en stream. Det finns inte på Netflix plattform, inte vad jag vet i alla fall. Nej. Men då säkert. Men det är Lovefilm, Lovedisk. Det var tjänster där du kunde beställa hem en 3-4 filmer. Och sen så kom det hem i brevlådan och så tittade du på dem. Och sen så fick du förfrankerat kuvert. Mm. Lagt tillbaka dem på lådan. Som och liksom en videobutik fast post. Ja. Och jag, nu tiden
springer säkert iväg. Men jag vill ändå bara berätta att när jag var liten så fanns det också en boxman, eller tror jag att det hette. Då gick du in i liksom en liten glugg, den var öppen dygnet runt. Och den, du gick in där och så var det som en, i Boden. I Boden. Ja. Och då var det där man såg ingen människa någonstans. Och så gick man in där och så var det som en bankomat. Ja. Och så tryckte du där och så kom du ut ett VHS-band. Ja. Så kunde du låna film dygnet runt. Fantastiskt. Så. Det fanns inte i Växjö. Nej. Inte vad jag vet i alla fall. Nej, men Växjö är ju lite ja, lite, precis. Lite i Boden det händer. Och sen så lade filmen skickade och sådär. Och jag menar, Netflix, det ska jag berätta för dig. Ja. Det är inte länge sedan man skickade ut, jag tror var det 1 miljard, det är en miljard, eller hur man uttalar det, paketet med en fysisk DVD. Mm. För det här har varit en extremt liten del av Netflix. Mm. Men de har fortsatt att ha den här tjänsten över åren. Även fast det är nog förmodligen väldigt få som använder det. Mm. Nu vet jag inte om man har kvar eller om man har fasat ut det helt. Har du kvar en DVD-spelare hemma? Nej. Ja, jag har ett Xbox. Ja, just det. Kan man titta. Då kan man titta i. Ja, vi har ju kvar en. Men den har vi mest i konserter, så vi har massa gamla så här DVD-spelningar liksom, såna här ikoniska att man vill plocka fram ibland. Det är då man inser vilket årtionde, vilken generation vi är, för att man har samlat på sig skivor genom åren så måste man ha kvar en spelare för att kunna se det där. Ja, ja, men de finns ju inte att se nämligen de där konserterna, många av dem. Så att, nej. Så är det. Men du, vi måste rulla vidare med vår lista. Jag säger ja, just det. Eriksson, ja. Ja. Sen har vi Eriksson. Och sen har vi Kinnevik och Sandvik. Ja. Mm. Niklas, har du några fler spaningar från... Ja, men jag kan hålla mig extremt kort. Ja, men jag kan ju säga det till er som tittar att innan vi började spela så sa Niklas, alltså jag har ju inte så mycket att prata om, men alltså vi är nu uppe i, vi har en liten 20-klocka här, den är uppe i 45 minuter nu. Okej, ja. Då håller jag mig extremt kort. Ja. Investmentbolaget Kinnevik tar en nedskrivning på 3 miljarder. Mathems värdering tappar 44%. Det här är intressant. Det var väldigt många som handlade mat på nätet under pandemin. Man måste fortfarande förstå vad du säger, Niklas. Du pratar jättefort. Men då kan man trycka på en halvgångs hastighet om det funkar. Men en fördel här för Kinneviks räkning är att de har kassakon Tele 2. Det är fina utdelningar därifrån. Det är väldigt trevligt i tider där tech tillväxt tar rejält med stryk. De har mycket onoterat lite smått. Det har tagit jättemycket stryk generellt sett, värderingarna på små onoterade bolag. Dagens Industri tyckte att det här var en fjuttig nedskrivning på 3 miljarder, kanske det är, men det är riktigt jobbigt för ett bolag som Kinnevik, det är riktigt jobbigt för ett bolag som VNV Global exempelvis, som har mycket mindre tillväxtorienterade, snabbspringande, inte sällan digitala bolag som har mycket har imploderat. Mathem och värderingen tappar 44% på ett kvartal. Det kanske vittnar lite grann om det här. Och någonstans, vi trodde ju att man skulle köpa mycket mat på nätet. Och det kommer ju fortsätta säkert öka. Men jag tror att många kanske ändå gillar att gå in i butiken. Inte alla. Småbarnsfamiljer, om man tänker så här, tiden den finns inte. Och vissa tycker att det är jättetrevligt att bara beställa hem. Det är inte kul att handla med småbarn. Nej, men det här är ju så här baksmälla. Det här är en naturlig baksmälla. Under pandemin var det många som inte kunde gå till butiken eller inte ville gå till butiken och handla. Nu går de tillbaka till vanlig butik igen. Så att det blir liksom en swoosh-effekt. Det är svårt att hålla den över tid. Mm. Det är lite grann som e-handeln också. Jag såg nu siffror här att e-handeln minskade 17% year on year i mars. Det är också ganska naturligt. Mm. Nu kan man gå tillbaka till fysisk handel. Vissa gör det, men e-handeln kommer ju fortsätta öka. Hur som helst, det är bra att de har Tele 2, de får in utdelningar så att de kan fortsätta stötta bolagen och fortsätta investera i nya bolag. Värderingarna imploderar. Det är ju ganska bra om man är on the buy side och får liksom fräscha pengar in som man kan sätta i arbete. Aktien är 26% sen 5 april. Det vittnar lite grann om att det har varit ganska rakt neråt. VD Georgi Ganev har köpt aktier för 1,1 miljon. I förhållande till hans innehav för total exponering så är det inte jättemycket. Jag tycker att det här bör man förvänta sig. Får du en sån här implosion och vd inte köper aktier så tycker jag att man snarast funderar på varför inte. Så att det här tror jag, det här behöver man inte heller tolka som att han tycker att det är ett fantastiskt köpläge, utan det här är mer så här, det hade varit väldigt konstigt om man inte hade gjort ett köp, tycker jag. En av storägarna vill återgå till kontantutdelning. Spännande. Kanske en ägarstrid, för de har ju faktiskt skiftat ömsat skinn. Mm. Man har tagit bort kontantutdelningen och sagt ja, men över tid så kommer ni få en distribution som typ motsvarar kontantutdelningar. Men vi vill ändå hålla de här pengarna kvar, för vi vill investera i de här små noterade digitala snabbspringande bolagen. Alltså det här är, det kan bli en strid och det kan också sätta liksom det här
det faktum att de har tagit ett nytt kapitel om strategin, men Kinnevik har gjort det ett antal gånger. Det här är ytterligare ett. Det här kan sättas på sin spets om det är så att man inför rejäl kontantutdelning igen. För att pengarna behöver man ju använda för att investera i de här små... Ja, det här... spännande. Hur som helst. Sist men inte minst. Xfoods vd Claes Balkov tror på fortsatt stigande matpriser. Någonting som kanske då borde gynna lågprisaktören som Willys och Xfood. Willys är ju ett varumärke. Xfood är ju börsbolaget. ICA har vi då inte längre kvar på börsen. Och han menar på att både Hemköp och Willys tar marknadsandelar. Hemköp är väl mig veterligen kanske inte det billigaste. Men Willys är ju... man ska få liksom den... Vad säger de? Största påsen? Någonting. Billigaste påsen. Den brukar som bygga vinna när pensionären är ute och testar. Ja. Och det, sist men inte minst, för nu måste vi avsluta. Det sa du nyss, men jag tar en till. Ja, men jag tar en till. Och det är bolagen som har gått bäst sen årsskiftet på OMXS30. Ja. Boliden, råvarurelaterat, SCA. Mm. De kommer ju också med fina siffror nu här. Uppenbarligen så är det en rejäl förköpseffekt. Vi kanske bunkrar toapapper igen, vad vet jag. Fast SCA är ju skog. Det är SCT som är toapappret. Så att den kopplingen blev lite långsökt. Sen har vi AstraZeneca, läkemedel, Tele2, Telia, det vill säga Telekom, Swedish Match, Fint som snus och Handelsbanken. Mm. Väldigt defensivt förutom Boliden råvarurelaterat. Verkligen. Du, Niklas, tack för detta. Jättekul att vi kör igen. Ja, sist men inte minst. Sist men inte minst kan jag säga. Jag har precis också läst ut en bok om Ivar Kryger. Jag tycker att det är ett fascinerande skeende i svensk industrihistoria. Här pratar vi om 20-talet och fram till början på 30-talet, fram till 1932 när han gick ur tiden. En liten detalj i boken som jag tyckte var intressant, det var att man sa att Handelsbanken var en av de största, om inte den största aktören i Sverige när det kommer till skogsnäring. Mm. Om det var för att man var verksam inom det eller om det bara var så att man hade intressen i bolag, att något bolag hade gått i konkurs och man hade fått massa säkerheter inom skogsnäringen satt på balansräkningen men som man inte hade för avsikt att driva själv. Jag vet inte. Men uppenbarligen, troligen så Handelsbanken driver väl inte skogsnäringen själv så, utan men att man hade intressen där i. Det sålde man till Ivar Kryger för 40 miljoner kronor. Mm-hmm. Och det var starten på SCA. Mm. Då är det roligt att Handelsbanken är med på topplistan här, men även SCA då. Ja, men verkligen. Allting knyts ihop på ett galant sätt. Allting knyts ihop på ett väldigt galant sätt. Ja, tack för det, Niklas. Och Swedish Match. Det finns ju också en krigekoppling. Berätta. Ja, men Tändstickskungen. Ja. Det är i Stockholm, det är Tändstickspalatset. Och vi har NK som man byggde. Vi har en Coop på Kungsgatan som var... Det första Krygerbyggnaden, den mitt emot Naturkompaniet, om det är, som jag har förstått det, om det är så att man vet var Stockholm ligger, eller om man är i Stockholm ibland. Ja. Stadion byggde han. Mm. Jag tror att vi tog OS-guld 1912, jag är sportanalfabet, men jag tror det. Mm. Det gjorde vi, va? Ja, kanske. Ja. Det kan jag säkert någon kommentera på också. Och med de orden, så sist men inte minst, så vill vi önska en trevlig helg till er allihopa. Tack för att ni stod ut med oss i denna nästan långa, en timmes långa avsnitt. Hej! Hej!